Tack för en härlig kväll, Justin. Tack för det. Vad mysigt. Jag har varit orolig hela kvällen för den här killen som passar Lisen. Varför? Jag tycker han var konstig alltså. Nej. Var hittar du honom någonstans på webben? Ja, passning. Jag ser. Det var något med honom som var jävligt skumt alltså. Han var ju pratig och lättsam och... Ja. Nej, det tycker inte jag. Senior! Va? Hon är mysig. Gud vad bra, vad skönt. Du älskling, jag vill gå och lägga mig. Ja, men spring iväg, jag tar hand om betalning. Är det okej? Ja, självklart. Bra, tack. Berätta, hur har det varit då? Vi har babblat. Prat. Prat om allt bra Emil har gjort. Hon är ju otroligt klartänkt för sin ålder. Hon är skarp, hon är det. Och så älskar hon torsk. Hon åt som en kar. Nej. Proppa i sig torsk, potatis, smör, ägg. Gud vad glad jag blev. Vad kul. Men hon blev jätteglad. Så hon landade utanför eller? Hon fick bada. Ja. Hon tog de här små båtarna. Ja, mysigt. Och så tänkte hon att... Hon älskar att leka med båtarna. Ja, mina armhålor var små hamnar. Så åkte båtarna in i armhålorna. Och parkerade. Så du badade också? Ja. Så jag kunde komma åt och tvätta ordentligt. Och så skulle hon ha schampo och sånt. Men nu är hon ren som en nyfödd. Så alltså, du torkade hennes händer och... Ja, pyjamas och in under täcket. Och... Men där hade hon svårt att komma till ro. Så jag la mig in till. Och så smekte jag liksom ryggen, kliade över på. Och då njöt hon, då spann hon som en liten katt. Ja, men fortfarande inte riktigt lugn. Så då lugnt och sansat masserade jag hårbotten. Ja, men tills jag kände att nu är hon varm, tror jag. Då sprang jag hem till tempen. Då hade hon 37,8. Så det ska ni veta. Jag rengjorde den såklart efteråt innan jag lade tillbaka den. Vilken då? Termometern. Varför rengjorde du termometern? Ja, du vet. Men du stoppar inte in den i rumpan väl? Det går inte att lita på något annat sätt. Men... Det kan skifta på flera grader. Nej, men för fan. Det är alldeles för intimt. Du får inte göra så. Ja, alltså, att du har haft en termometer uppe i Lisens rumpa, det tycker jag är... Det var intimt. Hon låg och tittade på mig medan termometern var där inne och det var en fin stund. Men vad fan, är du inte klok? Har du rört henne? Det jag bryr mig om är att hon har en bra kväll. Det är det jag försöker åstadkomma. Det vill jag jävla. Nu ringer jag polisen. Stå kvar exakt där. Rör dig fan inte ur fläckna. Men varför ringer du? Käften, stå kvar. Det är sjuka jävel. Jag kan inte sova. Det har hänt så mycket ikväll. Hej mamma. Om du går och lägger dig så jag tar hand om honom. Det här är en galning, han ska ut härifrån. Kan inte du klia mig på ryggen sådär skönt igen som du gjorde förut? Jag blir så lugn då. Snälla. SOS 112 inträffade. Ja, hallå, nej, förlåt. Nej, det var ingenting.